Nej, det är dumt att ta. Du har stack fortfarande. Du har stack fortfarande. Du har stack fortfarande. Jävlar, han har, nu, han har någonting. Han betar hårt alltså. Bengan, här är svårt alltså. Här är svårt alltså. Vi ser en gång. Fan, du har bara, du har 57 000. Du tappar till 30. Leder du här Bengan eller? Nej, det är jobbigt läge nu alltså. Extremt jobbigt. Nej, han spelar mycket, alltså han tar mycket risk i Bengan alltså. Det är inte vart han gör det. Han kommer ställa nu, det är jobbigt läge, tror du. Det är så jävla legendar.